Alltså, traditionellt japanskt hotell där vi har fått rapporter om att det är så att man måste bada i ett exceptionellt varmt bad innan man går och lägger sig. Och den här mannen har ju alltså problem med hjärnan. Det sa ju det. Ja, jag vet inte om det har framgått tidigare det här programmet, men har det så har du behöver Fredrik, inte Fredrik har alltså gjort försök att ha sex de senaste dagarna med familjemedlem ska vi poängtera. Men när han har gjort det och precis varit på väg att faktiskt komma så har det svartnat och Fredrik har trott att han ska få någon slags hjärnblödning.